Särskild begåvning, vad är det för särskilt med det? Och varför skulle det vara viktigt att känna till i förskola och skola och även högre upp i vuxenlivet? Ja, det kommer den här utbildningen att berätta för dig. Mona Liljedahl heter jag. Jag är gymnasielärare i svenska och engelska. Jag är verksam som specialpedagog och föreläser mycket om särskilt begåvade barn och unga. Och här är jag och ska berätta för dig om särskilt begåvade elever i skolan och förskolan och varför det är viktigt och om man har särskilt begåvning med en diagnos. Vad kallas det? Det kanske du vet, men du kanske inte vet vad de behöver. Det ska jag berätta för dig.